Ja, men då kör vi. Filmen heter Du får inte. Det är en boll som inte kommer ihåg saker och en människa som tänder eld på gräset. Ja, tjena, det är bollen. Hej, det är kaninen. Ja, hej du. Vad vill du då? Får jag komma till dig? Nej, det är bättre jag kommer till dig. Okej. Ja, vi ses sen. Aj. Oj, oj. Hej bollen. Nej men hej kaninen. Ska vi gå? Okej, vad ska vi göra? Vi kan gunga, vi kan åka rutschkana, vi kan gunga gungbräda, vi kan hoppa, lite i sanden, göra vad som helst.